Älä kadulle sinne mä. Ei tuu. Moottoripyöriä. Käynyt siitä ympäri sitten. Käynyt siitä tonne. Tonne. Och snart tillbaka. No niin, Leo. Tonne päin. Me takas sinne kirkolle. Uudelleen. Potkaise. Oi! Nu kommer de tillbaka. Hej Leo! Har du lärt dig cykla idag? Wow, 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 wow. Kommer inte hit motorcyklarna, du behöver inte vara rädd. Men jag vet, men mamma jag låter det. Jag svängde inte dit på dem. Aha! Jag svängde för... Ja! Det där läcker. Det blir bra. Siellä on moottoripyöriä. Håll dig undan från Leo lite. Och kom igång. Oj. En gång till. Työnnät vähän toisella jalalla. Potkaset sit. Noin. Motorcykel. Va? Inte för fort. Svänger du runt. Så ja. Hetsa inte honom hjärtat. Det gör jag inte, jag bara cyklar. P.O. 12 oktober Ja. 2008. Leo är 4,5 år. Och cyklar för första gången riktigt ordentligt och startar själv. Ja. Whoopsan. Sano heiluta hei hei.